Katie Holmes får inte dejta någon offentligt inom 5 år efter skilsmässan från Tom Cruise. Det säger en källa till Radar Online. Enligt uppgiftslämnaren har skådespelerskan skrivit på ett avtal med skilsmässokrav från sin ex-make. Bland annat får Holmes inte prata öppet om Cruise eller Scientologikyrkan som han är medlem i. Hon får inte heller låta en pojkvän komma nära parets dotter eller dejta någon officiellt förrän 2017. Katie Holmes ska ha velat skilja sig snabbt och därför gått med på kraven. Hon uppges ha fått närmare 40 miljoner kronor i underhåll och ytterligare 40 miljoner till sig själv. Skulle stjärnan bryta mot avtalet så kan hon förlora pengarna från skilsmässan. Idag riktas Katie Holmes träffa skådespelaren Jamie Foxx. Paret har inte synts tillsammans på event trots att en kollega bekräftat relationen. Något som alltså skulle kunna bero på kontraktet med Tom Cruise.